Du vet, man kom till Solna centrum. Man får gå runt. Hur då då? Gå dit, så svänger till, vad heter det, höger. Ska till Solna centrum. Var ja. Ligger det? Vilken sida är det? Det är andra sidan. Ni får gå hit, svänga till höger. Ja. Okej. Okay. Och så är ni där på andra spåret. Ja.